den här uppgiften tittar vi på interferens i två spalter. Och vi ska försöka ta reda på ljuset i en okänd ljuskälla. Och vi lyser med två färger på de här spalterna. Den ena är känd och den andra är okänd. Och vad som är sagt i uppgiften är att på skärmen där vi studerar interferensmönstret så sammanfaller det tredje minimat för våglängden 549 nanometer med det andra maximat för det andra ljuset. Och uppgiften går ut på att ta reda på vad är våglängden för det andra ljuset. Och då ser det ut så här ungefär på skärmen. Vi har centrum och det tredje minimat. En, två, tredje minimat. För våglängden 549 nanometer sammanfaller med det andra maximat. I centrum har vi det nollte maximat, så där räknar vi 0, 1, 2. Så det är andra maximat. Och då går det ut på att se när överlappar man, för vilken våglängd på det här ljuset kommer det här att stämma. Då har vi först tredje min. Eftersom det är ett minima har vi destruktiv interferens. Att det sinus täta ska vara lika med i tredje minimat, så får vi ha två hela våglängder plus en halv våglängd. Det vill säga 2,5 våglängder. För det okända ljuset vet vi att det andra maximat sammanfaller med det här tredje minimat. Vi kommer att ha samma vinkel. Så vi har här att det är sinus täta lika med andra max. Då har vi en fasskillnad på två hela våglängder. Så två gånger den okända våglängden. Eftersom vinkeln är samma, eftersom den här är på samma ställe, så får vi att två gånger den okända våglängden ska vara lika med 2,5 gånger den kända våglängden lambda 1. Och vi får till slut att lambda 2 är lika med 2,5 genom 2 lambda 1. Om vi knappar in det så får vi 686 nanometer som är svaret på uppgiften.